tittar vi lite på internationell privat respektive straffrätt. Och vi kommer titta på rättigheter och skyldigheter vid köp över gränserna som en del i privaträtten. Och straffrätten ska vi titta lite på problem som kan uppstå beroende av då att de straffrättsliga bestämmelserna inte ser likadant ut i alla länder. Huvudfrågeställningarna man kan ha med sig, det är vilket lands lag gäller, alltså det vi kallar lagval, och det gäller då både privat och straffrätten här. En annan frågeställning är vilket lands domstol har rätt att avgöra ett ärende, en tvist som uppstår kring lagstiftningen här, eller en tolkning av lagstiftning, eller ett agerande som man anser stå i strid med en lagstiftning här. Det är det som kallas för jurisdiktion. Vi ska titta då lite närmare på först och främst här rättigheter och skyldigheter vid köp över gränserna, för det här är någonting som ni kanske kommer komma i kontakt med eller kanske redan har kommit i kontakt med. Då är det viktigt att man bär med sig ett lite kritiskt perspektiv när man går in och gör affärer med utlandet. Det man ska tänka på först och främst är att man kan avtala sinsemellan. Parterna kan avtala om vad som ska gälla. Alltså det här med lagval och jurisdiktion. Om det inte är avtalat, då är huvudprincipen att det är hemlandets, säljarens hemland, säljarens hemlands lagar och domstol som gäller. Så vid en tvist, om jag har köpt någonting, jag köper en produkt i Tyskland exempelvis, då är liksom huvudprincipen att det är tysk lag som gäller och det är tysk domstol som ska lösa en eventuell tvist. Undantag, som ni ser här, för det första om det finns avtal mellan parterna som säger annat, men också om varan är marknadsförd i köparens hemland. Alltså om den här tyska varan jag har köpt är marknadsförd i Sverige, då kan det finnas då ett undantag som säger att det istället blir svensk lag som är tillämplig och svensk domstol som ska döma en tvist. Samma sak vid kreditköp och för fastighetsaffärer. Vid fastighetsaffärer så gäller då det land där fastigheten är belägen. Det var straffrätt. Nej, det var privaträtt över gränserna. Internationell privaträtt. Straffrätt över gränserna, internationell straffrätt alltså. Rättsreglerna för vad som är brottsligt skiljer sig kraftigt åt mellan olika stater. Det känner vi säkert till. Ni har säkert sett nyhetsrapportering kring det här, svenskar som kanske hamnar i trubbel i andra länder för att man inte har vetat om att lagen ser annorlunda ut där än vad den gör här hemma hos oss. Eller att man kanske har vetat om, men man har tagit en medveten risk och brutit mot en lag och hamnat i trubbel på grund av det. Jag kan ta ett exempel, alltså ett exempel på att lagstiftningen inte, straffrättslagstiftningen inte ser likadan ut över hela världen. Om någonting inträffar i Etiopien så gäller deras lagar och någonting inträffar i Sverige så gäller våra lagar. Här blir det väldigt kännbart för två svenska journalister, Johan Persson och Martin Schibbye. De dömdes till 11 års fängelse i Etiopien för någonting som i Sverige inte hade varit brottsligt och som man i Sverige aldrig hade dömts till fängelse i 11 år för. Absolut inte. Det strider mot svensk rättsuppfattning och det finns heller ingen svensk lag som man hade kunnat grunda det här stränga straffet på. Men det fanns det i Etiopien, påstås det i alla fall. Så ja, förvärrade man situationen för de här svenska journalisterna genom att man förvrängde verkligheten lite grann. Men de dömdes i alla fall och det var ju det som blev konsekvensen för dem. Det ska också sägas att de sen benådades efter ett år. De fick be om nåd och erkänna att de hade begått de här allvarliga brotten som de egentligen inte står för att de har gjort kanske. Vissa brott står de för att de ansåg att de var tvungna att begå några av brotten för att kunna fungera som journalister i Etiopien. Men allt de anklagas för har de, som de sen också då erkände när de benådades, står de inte för egentligen. Ja,
två exempel alltså på när internationell och privat och straffrätt kan aktualiseras, och det man ska tänka på är alltså lagvalet, vilket lands lag gäller, och jurisdiktionen, alltså vilket lands domstol som har rätt att avgöra ett ärende.